Martin. Och ja, det har varit vattens massa nippar fram. I alla fall där det går upp massa halv meter. Så att, ja. Och det vi tycker att det här hobbyprojektet har lett fram till då var det att ja, det har lett fram till rätt mycket egentligen. Det som jag tycker är jättehäftigt är att det går att tigga ihop 5 miljoner till ett hobbyprojekt. Och ändå inte tjäna en krona på ett skärp. Du, den här öringstammen som är här, lyckas den överleva de här industriutsläppen och det så att det är samma som fanns även innan och i princip nästan omgående var? Vi tror det i alla fall. En sak som vi har i parken här som är att i parken i något år faktiskt när svensken börjar röra på sig lite. Här har vi Gräddans kvar. Vi har tänkt att vi ska tillgänglighetsgöra det här området då för folk med heter det, funktionsnedsättningar, alltså sådana som åker i rullstol och rollator och sånt. För vi tycker att även de ska kunna komma ut i naturen och kolla på lite fisk och brunnar och ja, fåglar och allt vad det finns där. Vi skulle egentligen byggt det i år, men vi har inte haft resurser till att driva det här helt enkelt. Men det har vandrat igång så småningom igen. Det var det hela. Som har några funderingar. Det är ett kommunalt naturreservat, ja. Inte hela, men delar av det. Innebär det att det inte är tänkbart att upprätta ån för fiske i framtiden? Eller kan man göra det ändå om man känner för det? Det är inte aktuellt på något fiske, för öringen och harren är ju skyddade av länsfiskestadgan, så att det är inte aktuellt. Det fisket som förekommer, det är ifrån mynningen och 250 meter upp ungefär. Det är för ungarmeta, abbar och mört och sånt från 1 juni till sista augusti. Det har man alltid gjort. Och eventuell fångad harr eller öring som återutsattas. Det fisket man håller på med är kräftfiske. Det finns ju signalkräfta i ån. Men det är inget fiske på öring och harr, inget sanktionerat i alla fall. Hur mycket öring fiskar man i Vättern utav den här arten? I kilo, det kan jag inte svara på för det finns ingen statistik på det. Däremot så räknar man med att öringbeståndet i Vättern har ökat med 1000% på 10 år. Så det har aldrig gått om öring i Vättern. Det är inte bara våran förtjänst, men vi har bidragit till det i alla fall. Eller? Är det släkt med guldsmålsöringen på något sätt? Släkt. Öring är ju, det är ju en art, fast så naturligtvis. Så, men de har ju inget lekutbyte om man säger så. Under det här fallet så var det en grop som var 20 djup.
där de kunde ta fart på dem. Och så hoppade de upp och så hade de otur så slog de i nosen rätt i berget, det var inte så bra. Så vi har följt igen den här gruppen med sten, så det kan inte hoppa det. Det är på samma sätt i alla fall. Det finns ingen anledning till att de ska hoppa det. Jag vet det, jag fick ju hela PRO på mig för att de kan inte titta på fisk som hoppar längre. Men vi har följt igen den här gruppen med sten. Och för att de skulle kunna ta sig vidare uppåt där, det gick ju inte med alla vattenfyllda händer. Va? Det måste vara mycket vatten för att de skulle kunna krabba upp där. Så att, och det, där fick vi också kulturen på oss att vi fick inte få göra det här. Vi prövade hela tiden, först dyrarhärmarna och sen kom länsstyrelsen och sa nej. Jag kan komplettera det, Hans-Göran. Va? Jag kan komplettera det, den där historien om Grebbas barn. Förutom Hans-Göran då, som ni förstår är en väldigt enveten person här i Hjo kommun, så fanns det ytterligare en på kommun som var väldigt enveten. Och det var stadsarkitekten som har jobbat med att bevara trästaden och alltihopa. Och det här Grebbas barn för honom, det var ju en pärla. Så jag som miljöinspektör som stod mellan Hans-Göran på ena sidan och stadsarkitekten på andra sidan. Vi var tvungna att hitta en kompromiss som var perfekt för bägge parter. Och det menar jag på att det lyckades vi med. Jag tycker jag. Så det var aldrig aktuellt. Alltså hade det varit så med de politiska och de styrkekrafter som fanns inom tjänstemannakåren också i kommunen, hade sagt att vi vill riva ut det här och att vi fortfarande inte kommit längre än till Grebbas barn. Nej, vi har aldrig kommit förbi där. Nej. Nej, men det var väl också så att man hade lagt ner ganska mycket pengar på att restaurera den här gamla kvarnen. Och liksom börjat tala om den som en, ja, någon sorts centrum i dalgången där man kunde samla folk. Vi hade ju hembygdsföreningen med oss också, som var också ett, vi har diskuterat just det där, de här olika intressena. Och här var det precis så att man fick ihop alla de här intressena till där alltihopa hjälper varandra istället för att vara en dålig kompromiss. Ja. Nej, det har ju visat sig att det fungerar ju, så att det är inga konstigheter med det. Nu hörde jag inte vad du sa. Skulle man kunna säga så, eller borde ens fundera på det? Hade vi rivit ut den? Hade vi ännu mer fisk? Eller är det så mycket fisk som det här ekologiska utrymmet tillåter? Det kan ju inte vara hur mycket fisk som helst, och det är två våningar. Det hade ju blivit lite mer fisk, för de här dammarna är inte bra för. Det är ju inte bra miljö för öringångar, va? Men jag tror att det här har varit rätt så marginellt egentligen, för det är ju så små dammar vi har. Det blir ganska fullbelagt ändå, så att säga. Ja. Och istället för att bara köra huvudet i väggen och hamna till massa kanske vattendomar och skräp, så var det bättre att prata ihop sig och lösa det här fort. Eller vad säger du, minister? Ja, så det var enda vägen. Ja, jag tror det också. Och sen visade det sig att den med Grebban funkar jättebra. Och gjorde de andra likadana. Det har inte blivit en stor förlust i antal arter, så att säga. Eller antal fiskar. Nej, det tror jag inte. Det tror jag inte har varit märkbart. Vi har ju haft ett problem i Hjo. Vi har haft alldeles för mycket lekfisk. Vi gräver ju sönder för varandra. Men nu har de ju fått, den kan ju simma liksom 2 mil. Det andra var ju också att det var ju en väldig chansning att det här skulle funka med en sån här lång väg, som du sa. Det var kontroversiellt. Och vad som var roligt också, det var ju att en grävmaskinist, de är ju vana att ha 90-gradiga vinklar och ha exakta plan och sånt där. Så vi skojade med att han fick ju ta en back öl innan han kom på morgonen. Och då blev det så här lite lagom snett och vind upp. Ja, du vet, han var ju van vid att bygga sån här, gräva sån här vägen, diken, va?
Så det här var ju tvärt emot allting han hade lärt sig, så han sov inte på nätterna för det här, va? Det tog ju ett par veckor innan han kom in i det här. Ja, stort tack, det var en jättebra.